Naturligtvis så är ju besvikelsen så här direkt efter stor när vi är 6 minuter ifrån att ta oss vidare och vinna AIK. Men när man zoomar ut och ser vad vi faktiskt gör så är jag otroligt nöjd med den prestationen som mina spelare gör och som vi går ut och tillsammans gör som lag, som är oerhört starkt mot ett väldigt, väldigt bra motstånd. Så att, det är tufft just nu. Det hade varit fantastiskt roligt att både vinna matchen och gå vidare för att chans att spela semifinal. Men väldigt blandade känslor utifrån att vi gör en väldigt bra fotbollsmatch. Hur gick dina tankar under matchens gång, halvtidsvilan, inför andra halvleken? Vi hade ju en tydlig bild av vad vi ville göra in i matchen. Det som vi ville möta AIK och det som vi själva ville med vårt spel och vad vi ville spela. Så att vi fick träff på det igen tycker jag. Vi stänger ner mycket av dem. Vi har ju en lång period i första halvlek där vi har otroligt mycket boll och vi är på deras halva. Vi har både Dragans bra chans först och vi har Antons skott i ribban. Och sen får Dragan göra 1-1, vilket känns helt i sin ordning och fullt rättvist i den delen av matchen. I andra halvlek så pratar vi om, eller i paus pratar vi om vad som kunde tänkas ändras i AIK och vad de skulle göra för att möta oss bättre, men vad vi själva ville fortsätta trycka på, vad vi ville svara med i så fall. Så att vi träffar rätt igen och går ut och startar den halvleken jättebra igen och får en 2-1-ledning och i slutskedet av matchen som det blir så känner jag inte någon större fara, utan vi är väldigt starka centralt i den fasen. De spelar långa, raka bollar mot oss, men Fredrik Måns och Örnblom löser det på ett jättebra sätt. Så att straffen kommer lite och tomma intet och blir ju väldigt, väldigt tuff för oss då såklart. Små marginaler som skiljer lagen åt. Några särskilda delar som du plockar med dig från dagens match? Jag plockar med mig känslan av att vi är starka. Känslan av att ännu en gång har gjort en väldigt bra fotbollsmatch. Vi spelar bra fotboll nu vecka ut och vecka in. På 3 veckor har vi matchat mot Malmö FF och AIK och vunnit den ena och kryssat den andra. Det här är ju 2-2 efter full tid. Så att, tankarna är positiva utifrån att vi känns helt och hållet på rätt väg. Det vi har pratat om utifrån att jobba vidare med vår idé och jobba vidare med samma spelare för kontinuiteten. Det visar ju sig vara starkt för oss. Vi känns starka och det ska vi ha med oss. Samtidigt fortfarande vara superödmjuka inför att vi måste göra ett 100% jobb varje jäkla gång. Vilka lag vi än möter och inte tycker att det bara krävs mot den här typen av motstånd. Det kommer krävas hela tiden, men gör vi det så har vi visat för oss själva att vi är bra just nu.